Ja. Men gå och hämta han då. Ska jag gå? Ja. Hey, Dio, lämna ifrån dig den där nu. Ja, passa på när han tappar den. Ja, passa på, var ju på fel sida. Nu ska vi jaga in det i ett hörn. Nu är du fast. Nu är du fast. Pack. Vart du sur nu? Vart av med matskålen? Ja, vi får ta en leksak istället, det är inte lika roligt. Vad fina, va? Tycker du?